Jag pratar ofta om krönikan för att eleven faktiskt kan utgå från sig själv om någonting de tycker och tänker. Men samtidigt är den också, tror jag, väldigt lätt att misslyckas i. För att det bara blir tyckande och inte någon liksom struktur. Så jag tror att när jag jobbar med krönikor så försöker jag hjälpa eleverna att liksom få till en text som både är någonting de tycker och åsikt de har själva. Men samtidigt också att liksom höja det upp till någon slags allmän mänsklig nivå eller allmän giltig nivå, så att säga. Kan andra ha en behållning av din text? Det vore dumt om vi inte lärde våra elever att förstå vilka syften och innehåll som det finns i typ en debattartikel. För det är ju faktiskt någon slags demokratisk rättighet att förstå de texterna, helt enkelt. Och jag tror mer på att egentligen att eleverna ska få möta dem genom att läsa mycket. Sen kommer skrivande, tror jag nästan, att man erövrar man genren också på något vis och kan bli delaktig mycket mer i det demokratiska samhället. Jag vet vad en debattartikel är, jag kanske kan skriva ihop en om några år. Det får inte vara så att man bankar genrerna i skallen på dem och säger du måste kunna skriva en krönika, du måste kunna skriva en insändare, utan man måste på något vis leka sig fram till så att det blir lust i det. Och hitta någonstans närheten, alltså i deras omgivning, så att säga. Skriv insändare då om någonting som ligger dem varmt om hjärtat, så är det lättare, såklart.